har med stort gillande tittat på Skolverkets film som heter Hur blir bedömningar till ett betyg? Anledningen till mitt gillande är att Pernilla Lundgren, som är undervisningsråd på Skolverket, visar att ett betyg består av ett antal gradvisa avvägningar som läraren gör. Läraren ska alltså inte pricka av på en checklista eller i en matris vilka delar av kunskapskraven som eleverna har uppnått. Härligt att se. Men låt oss först titta på den teoretiska bakgrunden. Kunskapskraven i samtliga ämnen i grundskolan och i samtliga kurser i gymnasiet består av krav som kan delas upp i delkrav. Vissa av delkraven kan i sin tur delas upp i ytterligare delkrav. Som exempel på detta tar vi ämnet svenska. Kunskapskraven i slutet av årskurs 9 är indelad i 3 stycken. Varje stycke består av flera meningar som vardera formulerar ett eller flera krav. Läser man ämnets kunskapskrav med en analytisk blick träder följande 16 delar fram som de mest centrala. Flera av delarna kan delas upp i ytterligare delkrav. En elevs kunskap varierar inom varje ämne i förhållande till ämnets olika delkrav. Eleven kan alltså vara duktigare på vissa saker i ämnet och mindre duktig på andra. I diagrammet symboliserar axlarna sådana grader av duktighet. Hur bra en viss elev är i en del av ämnet kan alltså visas som en punkt på skalan. Som ett belysande exempel på denna variation väljer vi skolans största ämne, svenska. När det gäller delkravet att kunna läsa med flyt ligger den här eleven på nivån motsvarande en 7 på skalan. Men ämnet har som bekant fler delkrav. Ett av dessa delkrav är att kunna förstå lästa texter. Samma elev ligger i detta påhittade exempel på en nivå som motsvarar 6 på skalan. När det gäller delkravet att kunna skriva texter ligger vår exempelelev på nivån 7. Av diagrammet kan man utläsa att eleven i detta fall är något mindre duktig på att förstå lästa texter jämfört med att läsa med flyt och att skriva texter. Vi ska nu jämföra 4 elevers kunskaper i ett tänkt ämne. Det kan precis lika gärna handla om ett ämne i grundskolan eller en kurs i gymnasiet. Eleverna har fått de påhittade namnen Erik, Mia, Sami och Anna. Jämförelsen ger en bild av att Sami är den mest kunnige i ämnet. Mia är lite bättre jämfört med Erik, medan Anna är minst kunnig. Det finns skäl att tro att det är på detta sätt som lärare uppfattar kunskapsskillnaderna mellan elever vid betygssättningstillfället. Skolverket har producerat en film med titeln Hur blir bedömningar till ett betyg? Medverkande person i filmen är undervisningsrådet Pernilla Lundgren. Filmen handlar om hur vi lärare kan värdera olika bedömningsunderlag när alla bedömningar ska bli ett betyg. Först beaktar läraren all tillgänglig information om elevens kunskaper i förhållande till kunskapskraven. Vi beaktar i denna process alltså all tillgänglig information om elevens kunskaper i förhållande till kunskapskraven och värderar de olika bedömningsunderlagen utifrån frågan som vi ställer oss när vi sätter betyg. När hon säger att läraren värderar de olika bedömningsunderlagen visar hon med sina händer vad detta betyder. Läraren väger elevens olika delprestationer mot varandra, precis som diagrammet visar. Men vad är det då som läraren väger mot varandra? Jo, elevens olika prestationer i förhållande till kunskapskravens delar. Och noterat vilka delar av kunskapskraven som var aktuella och vilken kunnighet eleven visade. När läraren avgör vilket betyg det blir, beaktar och värderar läraren all tillgänglig information i förhållande till kunskapskraven. När läraren avgör vilket betyg det blir, beaktar och värderar hon, eller han som sagt, all tillgänglig information
i förhållande till kunskapskraven. Även här visar Pernilla Lundgren med sina händer vad det innebär att värdera den tillgängliga informationen. Händerna bildar vågskålar där goda prestationer väger upp dåliga. För att svara på den här frågan, vad vet jag om vad eleven kan idag? Vad är elevens kunnighet idag när jag sätter betyg? Ja, men då behöver läraren beakta all information om elevens kunskaper och sen värdera denna i förhållande till kunskapskraven. Betygssättningen handlar alltså om att dels beakta all information om elevens kunskaper. Dessa ska sedan värderas på ett sådant sätt att dåliga prestationer vägs upp av bra prestationer. Symboliken i Pernillas händer som vågskålar kan inte misstolkas. Resultatet av denna sammanvägning blir som en yta i ett diagram. Slutsatsen blir, Skolverket är numera ett gott verk som äntligen har tagit avstånd från att ruta in eleverna i matriser. Det vill säga idén om checklistor som infördes i skolan 1994.